Har folk rätt när de säger att livet börjar vid 40? Hur är det med det? Ja, inte vet jag. Men jag umgås inte med folk. Jag är skådespelerska. En riktig skådespelerska. Inte en sån där miserabel skitskådis som måste bekymra mig om pensionen. Ja, Hubert och jag är ju länge på Österlen. Den är betalt. Delvis betalt med pengarna från den här konstnärliga reklamfilmen. Och så har jag gjort 13 Wallander-filmer. 13. Så problemet med mig är väl att jag är med i sämre filmer ju bättre jag blir. Det är vad man skulle kunna kalla en paradox. Trist, men bra ekonomiskt. Det är säkert trevligt att mata duvor i parken och sova, vet jag. Det är inte ett problem som jag kommer att ha. Eller?